Om du har en surfplatta med penna och trivs med att skriva på den så kan du väldigt enkelt använda den till whiteboarden i Zoom. Och det spelar ingen roll ifall det är en Android eller en iPad. Och det jag gör det är att jag börjar med att starta ett helt vanligt Zoom-möte på datorn och det är det mötet jag är inne i nu. Och sen har jag på min platta laddat hem appen Zoom. Och i appen för Zoom ska jag inte logga in. För då riskerar jag att bli utloggad på datorn. Utan jag trycker bara på Join Meeting. Och jag skriver ett namn för vad jag vill att min platta ska heta. Och sen så ansluter jag till det mötet som jag redan har startat på datorn. Och trycker på Join. När jag ansluter nu så väljer jag att gå in utan video. För jag vill inte ha den här underifrån bilden. Och jag väljer också att jag inte ska använda något ljud på plattan för att inte riskera rundgång. Och då är plattan med i mötet och nu kan jag på plattan trycka att jag vill dela content och att jag vill dela whiteboard. Och sen är det bara att börja skriva. Pricka där också. Och när jag inte vill använda whiteboarden längre så trycker jag neråt pilen och väljer Stop Share. Så enkelt är det. Och avslutningsvis ska jag bara säga att här på Share Content så finns ju också möjlighet att dela till exempel skärmen. Och i så fall så kan jag använda precis vilken app som helst för att rita och skriva i mitt möte. Eller visa någonting helt annat som jag har på min platta. Lycka till!